Seger 2-1 mot Västerås BK 30. Vad säger du om matchen? Jag tycker vi är väldigt, väldigt bra första halvlek. Vi har det största bollinnehavet och vi är väldigt, väldigt farliga. Sen tycker jag väl i andra halvlek att vi tappar väldigt, väldigt mycket. Och vi ger dem farliga chanser som de inte ska få. Sen är det ändå starkt av oss att vi spelar dåligt, om man får säga så. Och ändå lyckas vinna. Men ja, vi måste nog träna på att hålla jämnhet i hela matchen när vi fortsätter hålla bra press och ligga rätt. Går det att utveckla vad det är ni gör så bra i första halvlek som sen inte finns där i andra? Ja, att vi, vad ska man säga, vi agerar istället för att reagera. Att vi tar besluten åt oss själva, så att säga. Vi flyttar oss, vi får bollen, vi spelar och så vidare. Medan i andra halvlek då liksom väntar vi lite. Vad gör de? Vad gör vi nu? Och då tappar vi den här extra sekunden som man kanske behöver för att lägga bollen rätta och få de här farliga lägena som vi vill ha. Så det är väl lite så. Och du själv står för ett mål och en assist idag. Hur nöjd är du med din egen insats? Jag är faktiskt inte alls nöjd med min insats idag. Kul att få slå in ett styggt mål, men generellt så är jag inte speciellt nöjd med resten av matchen. Och det, som du säger, ett väldigt snyggt mål. Kan du berätta om situationen? Ja, alltså de har väl pressat oss väldigt länge. Vi ligger och försvarar i, jag vet inte hur många minuter, känns som en evighet så. Sen lyckas vi få loss den, vi vinner den. Kliver upp och jag drar någon spelare och drar ett långskott. Tänker mest hårt upp till höger så hamnar den där, så det var väl kul. Men ja. Och nu ska man kanske inte, man brukar säga att det är prestation för resultat på försäsongen. Men efter 4 matcher så är vi fortfarande obesegrade. Vad betyder en sån sak? Alltså det är jätteviktigt. Jag tycker att vi blir bättre och bättre för varje match. Sen som sagt, vi måste bli mer jämna i hela matchen och inte bara vara bra första och sen klappa. Men att vi får med oss resultaten är jätteviktigt.